Oj, vad bra det var. Jag kan lära mig till fredagskäst. Kan du göra det? Ja. Du får göra det. Du får lära mig, ja. Ska man göra det? Det måste bli mästare. Ja. Men i andra barn. Ja. Jag måste lära mamma. Ja. Jag vill lära mig också. Kan bli mästare till fredagskäst. Skolan.
att ändra. Thank you.
Fruängen. Med mobilen också. Mobilen. Var är med den? Är du med? Ja.